Välkommen till programmet Nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag som läser in de här nyheterna. Jag har precis fått en rapport ner från Israel här som den är på engelska, och det är Hararets korrespondent Jonathan Liss som säger att det som hände på Haiti, det kan mycket väl hända i Israel. Och han talade om den här jordbävningen. Du vet att Israel ligger ju på en spricka, kan vi säga, som går upp från Syrien ner genom Jordandalen och långt ner i Afrika. Och det är oroligt i marken på den här sprickan. Och jag kommer ihåg, för en av mina första resor till Israel så bodde jag i Eilat på ett hotell som hette Shulamit Gardens. Och några årtionden eller 10-15 år senare så var jag ute och tänkte att jag går bort och titta på det här hotellet, hur det ser ut idag. Och jag visste ju var det låg någonstans, och vi gick där, och jag hittade inte hotellet. Så jag frågade en taxichaufför: du, var ligger hotell Shulamit Gardens? Så tänkte han lite grann och så sa han att det hotellet, det finns inte mer. Det sprack mitt i tu i en jordbävning här nere i Eilat för ett antal år sedan. Så nu har man byggt nya områden på det hotellområdet. Och man säger alltså i den här artikeln att det är mycket möjligt att Israel återigen kan drabbas av en svår jordbävning. Den sista stora jordbävningen, den var 1927, och den hade en magnitud på Richterskalan som var över 6, och det var 500 människor som dödades 1927 vid den här jordbävningen. Men idag är ju Israel betydligt mer tättbefolkat. Och han säger så här att med tanke på den befolkning som finns idag, om vi skulle drabbas av en sådan jordbävning med den styrkan idag, så uppskattar man att 18 000 människor kommer att dö i en sån jordbävning. Och jag tänkte när jag läste summan 18 000 så tänkte jag, det står ju också i uppenbarelseboken att där ska bli en jordbävning och 7 000 människor ska dödas. Så att han är väl rätt så nära bibelordet vad det gäller jordbävningar, men inte kanske vad som gäller antalet döda. Men det kan ju komma andra jordbävningar innan den dagen som bibelordet talar om. Så jag har fått en del viktiga nyheter som gäller Iran. Huvudnyheten för Iran, det är meddelandet att man har gjort en lyckad uppskjutning av en ny version av Zayud 2-raketen. Och den nya versionen har en räckvidd på över 2000 kilometer, och därmed ligger alltså Israel väl inom gränserna för vad den här kan ställa till med. Man säger att meddelandet om det här, om det lyckade provet av den uppgraderade versionen av Sajil 2-raketen, sände kalla kårar ner för ryggraden på politiska och säkerhetspolitiska ledarna i Mellanöstern, Turkiet och såväl som i Grekland och övriga länder vars territorier helt eller delvis ligger på ett avstånd på under 2000-2500 kilometer från den iranska gränsen. Den här Sajil 2-raketen är en tvåstegsraket med fast bränsle. Så att det här är något som man liksom har med i planeringen vad det gäller framtiden för eventuella motvapen. Och sen läser jag på en blogg här att uppgifter om att Israel har fjärrstyrda israeliska patrullbåtar som cirklar omkring i Persiska viken. Enligt uppgifter i icke-israelisk press så har den israeliska flottan stationerat små obemannade fjärrstyrda patrullbåtar i den Persiska viken. Det är fråga om en 9 meter lång båt och med 1 tons deplacement. Den är utrustad med ytterst modern utrustning för att upptäcka mål till sjöss och på kuster både under dag såväl som natt och under svåra väderförhållanden.
De är också utrustade med en automatkanon med lång räckvidd som låser på målet även under grov sjögång. Utöver detta har också de ospecificerade instrument avsedda för underrättelseändamål. Och bland dessa har det enligt vissa uppgifter kameror av mycket hög kvalitet och toppfarten ligger någonstans mellan 40 och 50 knop. Och då ska du veta att en knop är 1853 meter, så att den ligger på en 70-80 km i timmen, så det är alltså en väldigt snabb båt. Den styrs antingen med hjälp av satelliter eller från landbaserade kontrollstationer. Och det här sista här, landbaserade kontrollstationer, det är ju väldigt intressant. Om det senare är sant så innebär det en politisk bomb, då det innebär ett direkt militärt samarbete med någon eller några arabstater. Så det kan finnas något sånt i bakgrunden som gör att Israel alltså kan styra de här ifrån land. Sen kan det vara intressant för dig att veta att du kan få alltså israeliska nyheter i kortformat, inte det du lyssnar till nu, men tidningen Israels vän har ju en sån mailservice, så att om du kontaktar Israels vän, alltså www.israelsvan.com, så kan du få bli prenumerant, och det kostar ju ingenting på de nyheter som sänds ut varje månad via Israels vän. Och i det senaste så stod det att det israeliska företaget Better Place, de har beställt nu 100 000 Renault-bilar. De kommer alltså att levereras mellan 2011 och 2016. Bilarna ska ut på marknaderna i Danmark och Israel. Så det är Danmark och Israel som är på hugget här. Den här modellen Renault Fluence, den går alltså, själva laddningen tar ungefär mellan 4 till 8 timmar. Den kan köra 16 mil, den här bilen, och är alltså lämplig storstadsbil eller pendelbil att åka till jobbet i, och så sticker man in kontakten. Och man bygger alltså flera hundratusen laddningsstationer eller sådana här pålar, stolpar, laddningsstolpar på trottoarer, olika ställen runt om Israel nu, för att kunna ta hand om alla dessa bilar. Och det här kommer ju att öka naturligtvis. Man räknar om några år så ska det mesta av den israeliska bilparken vara elektriska bilar. Forskare i Haifa har under ledning av professor Lior Gepstein lyckats tillämpa en japansk genimplantationsteknik på hudceller för att först få dessa att tillbaka omvandlas till artificiella embryonala stamceller och därefter på laboratoriet koppla om dem till hjärtceller. Även om det kan dröja något tiotal år innan man kan odla fram ny fungerande hjärtvävnad för att ersätta död sådan exempelvis efter en infarkt, så kan Haifa-forskarnas rön redan idag utnyttjas för att studera vissa genetiska sjukdomar och utveckla nya läkemedel för nedärvda hjärtåkommor. Det är ju helt fantastiskt vad forskarna i Israel alltså hittar här nu, att kunna så att säga neutralisera en cell, och så när den är neutral så programmerar man om den för att den ska kunna jobba på ett visst sätt till välsignelse för kroppen. Allt sedan Gaza-kriget så har judar över hela världen upplevt ett ökat tryck och en växande hotbild från muslimska grupper i skilda länder. I tidigare lugna och säkra områden som till exempel amerikanska och norska städer har judar trakasserats av främst islams företrädare. Det här hävdar David Biden, som är chef för Israels Resource News Agency, som förutser att judar över hela världen kan bli tvungna att fly till Israel på grund av den ökande muslimska dominansen som sker nu i land efter land.
I den norska tidningen Ordet och Israel. Jag hade ju förmånen att få vara där förra helgen för att predika i ett antal norska kyrkor. Och så fick jag den här tidningen och där hittade jag en bild på att man har hittat en sten nere i Migdal, alltså eller Magdala, du vet, det är platsen där man hittade den här Jesusbåten. Det var ju därifrån hon var, Maria från Magdala. Och där har man grävt och man har hittat en gammal synagoga. Och i en av stenarna där som jag ser framför mig finns det en vackert uthuggen menora eller en sjuarmad ljusstake med två karaffer på varsin sida. Och det här är alltså, de flesta bilder med menoror på har ju varit kunna dateras till tiden efter templets nedbrytande, alltså 70 efter Kristus. Men den här är alltså ett hundratal år tidigare, så att det är en mycket speciell sten som man har lyckats få lossats eller kunna gräva upp. Jag läser också ur tidningen Jerusalem Post att Israel förväntar sig nu att det ska komma en ny invandringsvåg ifrån Sovjetunionen och man behöver alltså välutbildade personer som kommer. Det, om USA, säger man, hade tagit emot lika många immigranter som Israel har gjort, alltså i jämförelse då procentuellt, så hade USA tagit emot 50 miljoner människor. Då kan man förstå hur mycket folk som Israel har tagit emot. Man hoppas nu att den kris som är i Sovjetunionen där i ekonomin, den ska göra att flera läkare, ingenjörer och lärare och folk från andra branscher också söker till inför invandring till Israel. I tidningen Israel Today så har jag en bild på en flagga. Och det är inte vilken flagga som helst, den är lika stor som en fotbollsplan, alltså ett helt stadion. Och jag har en helikopterbild, man har gjort, flaggan är inte en israelisk flagga utan det är Jerusalems stadsvapen. Och den är 287 gånger 151 meter, alltså den fyller en hel fotbollsarena med Jerusalems stadsvapen. Och det är en kvinna ifrån Filippinerna som har skänkt den här. Den är i silke och den väger 9,5 ton. Och man var tvungen att använda helikoptrar för att dra ut den och få den på plats här nere. Den här kvinnan vet jag har tidigare gjort en flagga som också den var oerhört stor och som man la ut i öknen och det var en Israelflagga. Sen har en av de muslimska länderna, ett känd badplats för oss, alltså Maldiverna, de har kontaktat Israel och så har man sagt ungefär så här: vi är villiga att ta fram diplomatiska förbindelser med er igen och upprätta det som har legat nere under en tid. Så har vattensituationen i Genesaret. Den är ju bättre nu de senaste dygnen. Det har ju snöat och regnat mycket här. Men den har lett till att under 2 års tid får man inte fiska i Genesaret. Utav ekologiska skäl. Det kan bli katastrof annars. Och de 40 familjer som lever på att fiska i sjön ser nu sin ekonomi rasa samman och är naturligtvis förtvivlade för det här. Men kommer bara vattnet på plats, strömmarna börjar flöda och Genesaret höjs igen, så är säkert problemet löst. Så det får du vara med och be för. Ja, det var nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag och jag önskar dig shalom lihitraot.